Ja, nästa aktivitet på Hulta. Vad händer nästa vecka på måndag? Ja, den 22 maj så kommer Callaway tillbaka till Hulta med en ny custom fitting. Så om ni vill boka tid för att få era klubbor utprovade så är det bara att komma upp till mig och Louie i receptionen. Och om ni vill bara testa själva, känna lite på Callaway sortiment, så är det bara att dyka upp mellan 15 och 19 den 22 maj. Är man garanterad att slå rockade golfslag? Då får man ta lektion hos David också kanske. Tack för den. Vi ses nästa vecka på måndag den 22 maj. Tack alltså.